Tiptapp är en app som gör det magiskt enkelt att bli av med saker. Har du ont om tid eller saknar tillgång till bil och släp? Då blir det både svårt och jobbigt att komma iväg med den trasiga fåtöljen, renset efter trädgårdsarbetet, kassarna med tomglas och plastförpackningar eller kanske kartongerna från det senaste IKEA-inköpet. Då är Tiptapp lösningen. Fota det du vill bli av med. Bestäm vad du vill betala för hjälpen och lägg upp ett uppdrag helt kostnadsfritt. Du väljer en annan användare som vill hjälpa till. Luta dig tillbaka och få en pling i mobilen när allt är klart. Därefter betalar du enkelt och säkert med en knapptryckning i appen. Smart va? Och du, saker som har ett second hand-värde kan du såklart välja att skänka bort. På precis samma enkla sätt. Så ladda ner Tiptapp från App Store och ta tag i det du behöver bli av med nu på direkten.